Ja, idag tänkte jag bara visa hur man sätter på ögon och får dem att sitta fast. Här har vi en vanlig jigg direkt från gjutformen. Funkar alldeles perfekt egentligen på det här sättet. Men för att göra riktigt bra så kan man sätta fast såna här ögon. De här ögonen har ju lite klister egentligen på baksidan. Men genom att den här plasten oftast är lite fet så är det inte säkert att den sitter riktigt så jättelänge, utan oftast när de kommer i vatten så är det stor risk att de släpper. Och nu ska jag bara visa vad man kan göra med plastisolen sen. Man sätter fast den på ett bra sätt sådär, och så sen så doppar man den i plastisol. Så där har jag värmt den här plastisolen i en mikrovågsugn och har samma färg som jag haft gjort den här jiggen i. Så jag doppar bara den och låter den rinna av lite grann. Vänta bara en 20-30 sekunder så har jag härdat lämpligt. Och jag passar på att göra en till direkt, en som är lite vit. Jag gör samma sak med den. Och det färdiga resultatet blir nästan en genomskinlig yta. Och du har helt och hållet stängt in ögat. Och kommer att sitta mycket, mycket bättre. Vill man gå ett steg ännu längre och få hela jiggen nästan som ett glasartat yta, så doppar man det hela så här. Så sen drar man upp den här, ska man säga. Kommer den här bli jättevacker och få som en glasartat yta. Så man får en genomskinlig. Man får en väldigt genomskinlig. Ta bort den här, ska vi säga. Man får en väldigt genomskinlig och glasartad yta. På så här sätt kan man kan sätta pulver av glitter och så sen doppa den här. Man kan pulvra med pulver och doppa jiggarna efteråt. Så man kan få olika nyanser beroende på vad man använder för någonting. Här är det så att först vanligt silverglitter och efteråt så har jag doppat den här i rött glitter. Då får man lite en liten speciell, det syns så det är jättebra i bild. Men i verkligheten blir den väldigt vacker. Man ser lite grann skillnad här. På den lite torrare ytan som man får på gjutformen och sen den här glansiga ytan som man får på då man har doppat. Ett annat tips är att sätta in glittret i gjutformen. Hälla på plastisolen och när man har tagit ut den så kommer ju glittret att vara längst ut. Då doppar man den samtidigt som man har satt dit ögonen. Då kommer man få en glasartad yta och få en fantastiskt vacker glitter på kroppen.